Yes, då står vi här med Marcus Villa. Ni har precis vänt här hemma mot Åsarpträdet, vinner med 2-1. Vad är känslan? Otrolig känsla alltså. Vi kommer inte upp i vår standard riktigt i matchen idag, så att otroligt skönt att kunna vända matchen med liggande också. Ja, första halvlek blev väldigt sönderryckt. Det var tre skador, ni tre nyckelspelare egentligen. Ja, det gick på 25 minuter nästan, så var det tre byten direkt. Och det är jävligt tungt alltså. Men som vi sa, det är bara kriga på. Så till slut så kom de målchanserna, så tryckte vi lite med dem. Ja, ni fick användning för den breda tupp där. Ni snackade upp er i paus där lite, för det blev lite positionsbyten och sånt. Ja, det blev det allt. Vi sa bara att vi skulle köra på, måta på och komma upp i den stannaren vi kan göra. De tidigare matcherna har vi kört, allihopa har ju pumpat på i 110% liksom. Och ingen riktigt kom upp i 110 i första halvlek, så att det var en ändring vi var tvungna att göra i andra halvlek. Snöpligt med det baklängesmålet där. Ja, som jag sa, nästa match söndagen den 15 maj. Så lyckades dock få med oss en straff som 15-0 här på Blåbåtsvallen. Var det straff så var det straff. Hjärtligt välkomna åter för att få se vårt kära Holmalunds jävla spela. Med 5 minuter kvar ungefär så får du läget i djupet där och berätta om målet. Nej, jag fick en djupesboll från David och så tänkte jag bara springa på den. Och så hann jag före dem och sen så var det bara lägga den bredvid målvakten. Ja, han kom ut lite fel där, så det var helt öppet. Bara lägga åt sidan och sen springa och fira, va? Ja, rätt gött, rätt gött, va? Ja, för fan. Fyra raka segrar nu, det har börjat grymt bra för Almarund. Vad säger du om starten? Otroligt bra start. Det är, sån här start har jag nog inte varit på Almarund på fan flera säsonger, tror jag. Snackas om. Så att den här starten med 10 gjorda mål, 1 insläppta och 12 poäng på 4 matcher, det är otroligt starkt. Just att kunna vända med, som du säger, underläge med några tunga skador under resans gånger. Sånt här växer man ju av, kan jag tänka mig, ännu mer då. Ja, herregud, självförtroendet höjs ju fortfarande ännu mer liksom, så att det tar vi med oss in till nästa match mot Göteborg hemma här. Yes. Bra, då säger jag grattis och kör Tack så mycket. Tack.